Jag är lite överraskad att Emil låg och drog så mycket. Han som har så bra spurt, som är så snabb. Han om någon skulle ju vilja att det gick lite lugnare så att det drog upp sig till en spurt. Men han ville pröva något annat idag tydligen. Ja, nu är de fem stycken där framme. Rönning med nummer 15 var alltså två här i fjol efter Colonia. 3 norrmän och så är det Julik Shanin och så är det Daniel Rickardsson. Sundby har ju sett oerhört stark ut i dagens lopp. Känns som han hela tiden har haft mer att gå på. Julik Shanin ytterligare lite något pulslag högre än förra gången vi mätte. Förra gången vi tog pulsen på honom. Har Daniel någonting kvar nu då att svara när attackerna kommer att komma bakifrån? För han får inte någon mer lucka som det verkar. De här fem hänger med. Inga bonussekunder vid spurtpriset heller på det här varvet, utan det som återstår nu av bonussekunder är det som de tre första får i mål. 15-10-5 till ettan, tvåan, trean. Ser ut som det är italienaren Dietmar Nöckler som försöker få kontakt igen. Nej, det är det inte alls det. Det är ju... Dicenta. Ja, det är det. Giorgio Dicenta, 41-åringen. Torens äldste. Men still going strong i allra högsta grad. Han går i kapp. I det här rycket så går han från en position längre bak i klungan fram. Det är oerhört starkt gjort. Ja, det är de sex där framme. Och så Goldberg håller på att eller Krog är det. Mm. Går nog inte riktigt lika fort. Han mattas lite grann här, Daniel. Mm. Jönsson här. Lägg har varit omkull, möjligen. Så är det. Läggkopp som tappade lite grann på det. Emil Jönsson och här Colonia som hänger och dinglar lite grann som sista man i klungan. Ja, det här är ju en Colonia som är präglad av den sjukdom han fick efter VM. Han har ju varit mycket bättre under säsongen som helhet, men när det skulle avgöras då fick han en sjukdom som gör det svårt för honom att prestera på den nivå som behövs för att klara av Petter Northug. Colonia som har haft en bra säsong ändå. Framförallt så fick han ju lyckas på ett världsmästerskap för första gången med guldmedaljen i skiathlon och silver i 5 milen. Ja, och lite lustigt. Eller det var ju naturligtvis en fantastisk framgång. Men i bägge loppen som han tog medalj så föll han faktiskt. Och det är rätt så ovanligt. Sådana lopp brukar man ju brukar sällan bli riktigt bra. Men för Colonias del så blev det ju fantastiskt bra. Nu var det inte på grund av att han föll som det gick så bra, men det var väldigt starkt av honom att trots de incidenterna alltså var med och ta medalj. Jaha, det drar ihop sig nu. Det är inte så långt kvar. Petter har släppt lite grann och det känns i utförkörningen. Så har det sett ut när de går in i backen som vi bara kallar backen. För sista gången med en ettrig Martin Jonsrud Sundby först. Ja, men Daniel går bra. Ja, han gör det. Men Willek Shanin är den som kliver in i spåret bakom Sundby. Han har ju gått starkt här vid båda spurtprisen också Sundby. Rönning går in som trea. 4, Rickardsson 5, Northug. Dicenta 6, de kommer nog att glida i kapp det där. Kanske inte Dicenta, men de övriga. Så det blir nog spurt som avgörs in i stadionområdet. Och stå på benen här till att börja med. Det gör de alla fem. Orkar Daniel tända till nu? En backe till och rusa i. Ah, ser kärvt ut plötsligt. Northug passerar honom. Han måste saxa upp där dessutom.
Då är det många meter framför Daniel Rickardsson. Sundby, Vilegshanin. Har gått loss lite grann. Rönning är trea. Rönning som alltså var tvåa bakom Colonia här i fjol på den här etappen. Titta inte bakåt, Daniel. Fokus framåt. De tre första får alltså bonussekunder. Nordtug är fyra just nu. Men kommer ju ändå att få tid till godo på konkurrenterna eftersom de är avhakade en del. Femte plats för Rickardsson. Sundby skaffar sig faktiskt ett bra läge om man vinner den här spurten att kunna vinna sluttoren. Han är fyra inför den här spurten. Ja, just det. Martin Jonsson. Vilegshanin är trea. Det är viktigt för de två. Det är de två som är längst fram. Men nu kommer Rönning. Nu kommer Rönning också. Han är en mycket stark spurtare. Detta blir knallhårt. Men den högsta farten har Elda Rönning. Vilegshanin tvåa och Sundby trea. Så blir det. Rönning, Vilegshanin, Sundby. Nordtug tar fjärde platsen just före Daniel Rickardsson och Dicenta. Vinterns främsta placering då för Rickardsson, va? Jag har inte helt koll på alla toretapperna där i och för sig. Ett bra lopp, Göran. Ja, det är helt klart. Och här kommer först kommer Legkov, Colonia i mål som 12:e eller 13:e man. Slagen av Nordtug med ungefär 12 sekunder. Det där var spiken i kistan för den totala världskuppen. Nu är det bara sjukdom som kan stoppa Petter Nordtug. Men däremot så lever ju finaltoren i allra högsta grad. Ja, för nu får alltså Nordtug, han blir fjärde man. Han får 40 poäng till. Legkov som är 15:e man, allt medan Rönning jublar. Legkov får 16 poäng till. Och är 80 poäng då efter Nordtug. Och Colonia, vad får han? Ja, vi har inte fått hans placering ännu, det är fotofinish där. 20 eller 22 poäng får Colonia. Sju röter spurtar i mål med den nya staven. Och här kommer svenskarna. Hellner först, tillsammans med Gärdalen. Vinner den. Kalle Halvarsson. Tror jag slog Harvey. Ja, Petter Nordtug kommer att få gå ut imorgon, Anders, en halv minut före Vilegshanin. 40 sekunder före Rönning och 44 före Sundby. Jag undrar om det där kan stämma verkligen. Jag är inte riktigt säker på det där än. Nej, jag håller med dig. Det verkar inte. Vi får avvakta lite med det, tror jag. Det verkar nog inte riktigt uppdaterat det där, va? Nej, vi avvaktar det lite grann. Men en mäktig spurt av Rönning. Han visar vilken fantastisk stakare han är. Där han tar sig förbi både Sundby och förbi Vilegshanin, som båda är duktiga spurtare. Ja, men idag hade de ingen chans mot Elda Rönning. Nej, jag tror att Sundby fick betala en del. Han gick ju på alla spurtprisen och drog ju också rätt så mycket nu på sista varvet. Colonia blir 12, han får 22 poäng till. Och då är han 87. Då är han 87 poäng efter Nordtug, och Legkov är 80 poäng efter Nordtug, och dessutom är de ju tidsmässigt jättelångt efter. Ja, de är ju det. Det är ju det som är den stora grejen, att det är så mycket poäng som står på spel i slutkuppen, och de har ju ett på gränsen till omöjligt läge om inte Petter Nordtug blir sjuk. Och så Theodor Pettersson då. Är ju jämfört med Emil Jönsson en
mer uttalad sprinter än så länge. Ja, i fjol gjorde han några bra distanslopp, men i år så har han inte gjort det. Och det kanske är en av förklaringarna till att han har haft en ojämnare kurva också som sprinter. Han har haft väldigt bra toppar, men han har haft också flera lopp där det inte har funkat lika bra. Emil som alltså slutar på nionde plats. Mycket fin insats trots att han kroknade rejält och på sista rundan så bet han i, och att bli nia är ju fantastiskt bra gjort av Emil Jönsson. Mycket bra. Absolut. Och så har vi placeringarna till slut på de andra. Ja, Hellner var ju 28 och Halvarsson 30. Det är ju två besvikelser. Ja. Desto roligare med Rickardsson och Jönsson, men övriga svenskar, ja, Pettersson hade vi väl inte egentligen någon förväntan på, att Johan Olsson kom ju inte till start, så det var ju så som det var. Och då så har Emil Jönsson kommit till Lotta. Ja, det har han, och en kille som verkligen satte färg på det här loppet. Så Emil, du får berätta nu då. Alltså, du såg ju jättepigg ut till en början. Ja, sjukt va? Skenet bedrar. Nej, men det var... På något sätt hade jag hoppats att få ett liksom ganska högt tempo. Jag tycker inte om när det går liksom för sakta och blir lurpassning, utan fanns någonstans där att det skulle vara kul om jag kunde hjälpa till att dra ut, få upp farten, för att det skulle bli lite fart i totala världskuppen liksom. Att det skulle kunna, ja, jag tyckte jag såg Dario med mig där ett tag och tänkte, undrar om han eller att Danne var stark. Tyvärr höll de väl inte riktigt hela vägen, och ja, det kändes bra. Det var först på, det gick bra två varv när jag drog där i mitten varven, och sen på slutet när jag passerade stadion då fick jag så sjuk håll, alltså kramp i magen, så jag fick ut i stadion, fick jag stappla ett tag liksom för att börja andas igen, få bort det i magen, och sen kunde jag börja plocka lite på slutet igen, men alltså jag höll liksom inte hela vägen. Jävla skit. Ja, vi funderade på om du här låg och försökte hjälpa Rickardsson, men du kände dig så pass pigg då, ända till krampen. Ja, det kändes bra, men det var, jag såg jag i Danne och hade hoppat att han skulle sticka iväg, och så la jag mig bakom han och fortsatte krampen i magen där, men han fick inte någon riktigt stor lucka, utan de kom i kapp ganska fort, och tyckte ändå Daniel åkte väldigt fint och bra. Men som sagt, jag hade väl hoppat på att haft någon svensk där på pallen. Vi tackar så mycket. Tackar. Sändningarna från världscupen i längdskidor sponsras av